Välkomna hit. Tack. Det har varit en hård och slitsam vecka där Tim checkade in och Nicole kom tillbaka. Mm-hmm. Joshua? Ja. Känner du att spelet stramats åt lite den senaste tiden? Ja, verkligen. Det börjar gå fort nu. Har du gjort allt för att säkra en partner att stå stadigt med? Jag känner att jag har gjort allt, ja. Vilka av er killar tror du är mest nervös just nu? Ja, alltså... Jag skulle kunna säga att Tim har varit lite nervös nu i och med att han kommer in i en vecka helt ny. Och jag är nervös, faktiskt. Ikväll sitter ni tjejer säkert. Men en av er killar kommer tvingas ta farväl av hotellet. Adam, yes. Du är immun och först ut att gå ikväll. Den tjej som du väljer att bilda par med kan ingen annan kille ställa sig vid. Varsågod och ställ er bakom den tjej som du vill bilda par med. Jag vet inte vad som är bäst för mig och för de andra. Jag vet inte om jag vill spela med Sara. Jag vill typ inte det för att jag tycker om henne. När man tycker om någon i huset som man vill liksom vara med, alltså då blir det jobbigt. Spelmässigt. Han borde ju tänka taktiskt liksom. Han har ju trots allt en immunitet. Planen är att bilda par med Sara igen. Och att Adam är immun, ja det känns ju faktiskt bra. Efter att jag valde honom att stanna kvar alltså, så skulle han inte göra någonting emot mig. Inte idag i alla fall. Fan. Jag blir lite chockad att Adam kommer att ställa sig hos mig, för att jag trodde Josh skulle ställa sig hos mig. Men jag har ju faktiskt saknat honom nu när han har varit borta i Amerika. Andreas, ja. Varsågod. Äntligen kommer jag kunna ställa mig vid Jennifer. Jag har väntat på det här för jag pallar inte med Lisa. Hon är för mycket drama för mig. Och Jennifer är den tjejen som faller mig mest i smaken och i personlighetsmässigt mer. Jennifer här vid min sida. Le, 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 le. Tim, varsågod. Vilken tjej vill jag spela med? Mitt första ansvar i så fall är Nicole. I och med att jag står med henne. Detsamma. Alltså jag känner mig säker med Nicole. Jag har fått bra intryck av henne. Och sen att flera andra på hotellet har gett mig bra intryck för henne. David, Marcus, ja. Varsågod. Yes, tackar. Joshua? Ja? Du är sist ut. Helt plötsligt, så rätt som det är, så är det jag den enda som är kvar på den stående sidan. Varsågod och ställ dig bakom den tjej som du vill bilda par med. Det känns inte bra, kan jag säga. Fy fan, vad fan ska jag göra?
Jag går till Nicole för att jag känner att Andy har velat stå med Jennifer. Jag tycker att Marco ska gå tillbaka till sin Lisa. Sara kan jag liksom sikta på lite mer i framtiden. Nicole, vi har sagt att vi har varandras ryggar. Nu är det dags för dig att visa det. Nicole, du har Tim och Joshua bakom dig. Yes. Varsågod och berätta vem du vill bilda par med. Ja, jag har ju två killar bakom mig igen. Och jag hoppades verkligen att jag inte skulle ta det här valet ikväll. Men nu får jag göra det. Och den jag väljer att bilda par med är Joshua. Jag är fucking kvar i Paradise Hotel. Det är så gött alltså. Oh! Alltså Nicole, oh, jag älskar dig. Du är min drottning, du är min prinsessa. Oh, jag kommer avbjuda dig hela nästa vecka och många veckor framåt. Jag känner mig besviken på Nicole. Tim, det här betyder tyvärr att du får lämna hotellet. Du kan komma och ställa dig här med mig. Nicole lovar ju mig, vi lovar ju varandra att vi ska backa upp varandra till 100%. Hur känns det? Det känns värdelöst. För jävligt. Men å andra sidan, det var ett starkt motstånd, så vad ska man göra? Har vi fått se Tims alla sidor? Nej, inte. Det är okej, alla gråter ut. Vad känner du dig ledsen över? Jag hatar att förlora. Du får inte ta det så hårt, för grejen är så här, vi är en sammansvetsad grupp. Det är jävligt hårt att komma in när alla står starka par. Jag har gett luften, alla har gett luften. Adam har immunitet. Det är den här uppförsbacken liksom. Ja, det är verkligen det. Det är slutspurten nu och det är inte lätt. Vad känner du när de säger det då? Ja, men det är väl, men det är klart, jag blev lite lack liksom, men nu får jag typ ångest för att jag var sur på det. Nej, man, skitsamma. Det är ett spel. Med tanke på att Tim spelade aggressivt mot mig och den enda som har spelat så pass aggressivt mot mig här inne, så gick det som planerat. Ha det bra nu, Tim. Ha det bra, du. Bon voyage. Hej då, Karl-Erik. Karl-Oskar. Karl-Oskar. Hoppas ni gillade klippet. Mm, gjorde ni det så se till att prenumerera och glöm inte att klicka på den lilla klockan så att ni inte missar en sekund. Ni kan också se hela avsnittet av Paradise Hotel på Viaplay och via Free.